Hej då, det här är Penguin KN. Och många har frågat varför kör Pyro på den här banan. Och det här är varför jag kör Pyro. Jag tycker inte det är så himla kul att döda på eller bränna upp folk. Jag känner att det inte är sådär, men det här tycker jag är kul på den här banan. Tjuff! Goodbye my love. Goodbye my friend. Och det är varför jag kör Pyro på den här banan. Ha det bra!